5 poäng i och med det där på 4,5 minuters spel. Jonathan Larsson fortsätter att attackera finpassning fram till Denzel George. Arvidsson, finpassning till George som alltid kattar hårt och bra till korgen. Han har gjort 10 nu och tagit 10 returer. Denzel George driver hela vägen, tar egen retur och blir foulad av Well. Dessutom lägger han in 2 poäng. Coach Balibrea blir mycket, mycket irriterad. De spelar en mot Olitan, dubblas av Dickerson. Fin passning fram till Denzel George som...